Ja. Tappvarmvatten alltså, eller radiatorkräts. Ja, jag är också på väg. Jag är föråkare. Det handlar ju först och främst om att stänga ner skiten, så sen lagar vi det, va. Så jag är i Årsta. Ja, jag tycker det är bättre att klippa vattenmätaren, och så får folk ringa och gnälla. Vi måste stoppa skadan, det är bara så. Så kör vi. Jag är där om 5, 6, 7 minuter. Ja, då har vi alltså en hantverkare som har spikat i en golvsockel. Eller spikat en golvsockel, skulle man göra. Han skulle fästa upp den, vad jag förstår. Och dragit spiken rakt in i ett vattenledningsrör, så det sprutar bara. I en lägenhet, tydligen på andra våningen. Och ja, det är som det är, det blir som det blir. Vi är där om några minuter, vi får se vad som händer. Ja, då ska vi se vad vi har här. Se om vi har någonting här någonstans. Jag vet ju fan inte ens vart vi ska. Vi hittar säkert en lägenhet i något hall och kaos. Här kanske. Ja, tydligen här borta. Då ska vi se. Har ni stängt av? Nej, vi kommer inte in här. Den ligger ner i garaget under här. Har ni våtsugar? Har ni våtsugar? Ja, vi har det nu. Så att, bra. Vi håller på. Var är det? Nej, inte här. Det är här. Och ni kommer inte åt avstängningen? Nej, men det var för att inte komma ner i garaget då. Så att jag vet att avstängningen sitter. För rörmokarna stängde av förut när vi skulle fixa bort. Okej. Okay. Hur mycket har det runnit då? Ja, det vet jag. Var rinner det någonstans? Här där träskinen sitter. Okej, okay, men fan vad bra. Ni har ju lyckats fixa till det här lite provisoriskt alltså. Eller hur? Försökt i alla fall. Det rinner alltså ner i väggen i köket. Ja, det kommer här. Ska vi få se. För vi måste ju öppna upp och få fram avfuktare och våtsugare. Men ni kanske hade våtsugare? Våtsugare. Den börjar rinna här. Vilken hit. Ja. Men det här är sånt som händer. Ja, tyvärr är det det. Ah, ja, men det här, så här är det. Du, det här är en skaplig vattenläckare. Ja. Helt klart. Här rinner armaturen också. Den måste vi nog skruva isär. Mm. Okidoki. Ah, ja, det kunde vara färre. Det är fredag. Det är som vanligt. Eftermiddag. Var du som spika? Ja, det var jag. ja. Eller borra. Ja, ja. Men det är lätt hänt. Det är lätt hänt alltså. Det är så. Ja, för fan. Vem vill fan vill åka? Skorja, det brukar vara. Var det tappvarmvatten eller radiatorkrets? Men vi har ju gått runt, fast att det går med vidare upp och så. Ja. Men du, vad har du här då? Här sitter ju en jävla massa avstängningar. Har vi någon där? Ingenting är uppmärkt. Att alla har varit nere här, stängt dem förut. Ska ni ringa bara? Precis. Gamla slitna grejer. Det är bara en tidsfråga innan fler grejer än bara pajar. Men vi vet ju inte vilken krets. Jag har ingen koll. Det är skitmånga år sedan jag var här. Och sen är det så här, som de har sagt, det är bara ett jävla Orenbo och sen vet ingen. Och det här är varm och kall då? Är alla tre fimpade nu? Nej, inte alla tre. Bara den där är åtdragen. Den? Ja. Och sen, men det var varmvatten som läckte? Han sa att det var den. Ta den bara som det står. För då, det här är ju varm, ja. VVC och kall. Då låter den kalla, den kan vara öppen om det var varmt. Har jag inte. Om det var varmt. Det var de två han sa. Vi tar VVC och den. Ska vi gå upp och se om det slutar rinna då? Ja. Eller om det avtagit? Ja, då kör jag upp. Ja, vem ska ha den höga äran och dra ut pluggen? Ja, det här är ju en helt vanlig kaosfredag då. Den här vattenläckan skulle tydligen snickarfirmans egen rörmokare kirra då, och det gör ingenting för vi har kö på jobb då. Så nu har vi varit med och hjälpt till att stänga av vatten här, och vi behöver inte någon vidare insats utan de fixar det. Han vill inte bli så stora skador i alla fall. Nu ska jag till Sundqvist, han är i Kungens Kurva. Där har ett gäng pundare tydligen velat sno lite koppar, och de gav sig på en radiatorkrets med fullt tryck, tydligen. Tja, vad gör man inte för lite fickpengar? Så nu ska vi åka och försöka reda ut det här. De har tydligen slitit ner undertak och bara slitit ner kopparrör för att komma över lite säljbart material.
Och ja, det ringer på ganska frekvent här, kan man lugnt säga. Vi ses som ett tag. Vanlig kaotisk fredag som du förstår, alltså det är helt sjukt idag. Jag har inte tittat i bort ännu. Ja, vi hörs Max, för nu är jag på ett nytt härligt ställe. Ha det, hej. Tja, hej. Välkommen. Okej. Vad fan är det som har hänt här? En explosion. Ja, det var trevliga medborgarna. De har börjat här borta, sen har vi inte gått hit då. Okej, det är några killar som varit här och rida alltså. Ja. Det är sådana vi ska anställa i firman kanske. På eget bevåg, duktiga. Fan, vilka skit. Kläderna hänger på tork där inne. Det är så. Tången ligger där. Det är riktiga saker. De har lämnat material alltså. Ja. Och kläder också. Ja. Fan. Ja. Vad bra. Vad gör vi här? Vi bara pluggar. Proppar. Och släpper på. Ja. Och det är inga problem. Nej. Nej. Jag har grannfastigheten eller grannbutikerna på fritt vatten. Okej, där drar du dit den. Så där ser det ut när man pressar fast en propp alltså. Ja, precis. Okej. Enklaste sättet. Okej, fan vad bra. Och vad gör vi nästa någonstans då? Det är där uppe. Ja, där. Det ser ut som det varit någon gnagare i farten. Ja. Fan vad bra. Här har de lämnat lite rester också. Fan vad bra. De tog dem på bara jag. Och här har grävarna slaggat. Här har de gått på början. Och men här har de använt toaletten. Man kan ju ändå liksom... Varför man gör så här? Vad är anledningen? Jag fattar ingenting. Vad känner man på det där? Gratisblandare. Herrejösses. Nej, vi måste kapa. Gjort upp en lägereld här också. De frös lite, de kanske började värma sig. Ja, vad ska vi kalla? Ja, då ska vi se hur det går för grabsen. Har vi nått någon framgång? Ja, men för fan, städat av också har ni gjort. Det här är sånt som de gillar. Det är sånt där, det där lilla extra som är jävligt bra. Både bra för dem och för oss. Ja, verkligen. Oh shit, nu kommer det grejer här. Åh, vad fan är grejer här bakom oss? Åh. Då drar jag till nästa place.